Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. Vi ska gå igenom primitiva funktioner med villkor. Det är exakt samma som vi har gått igenom i förra avsnittet, men den här gången vi pratar om samtliga primitiva funktioner. Sen vi har också villkor. Så vi ska hitta ett exempel direkt, kommer från er bok. F av x är lika med 2x, är därmed e upphöjt till 2x. Så om man tar primitiv funktion på den, samtliga alltså, så har vi 2x upphöjt till 2, dividera med 2, och därmed e upphöjt till 2x, dividera med 2. Och då har vi, och därmed c. Primitiv funktion, det blir x upphöjt till 2, och därmed e upphöjt till 2x, dividera med 2, och därmed c. Nu har vi villkor där som ni så. Vi har villkor f av 0 är lika med 5. Då gör vi det också. Så har vi när x är 0, så är 0 upphöjt till 2 och därmed e upphöjt till 2 multiplicerar med 0, dividerat med 2 och därmed c är lika med 5. Och det här är 1. Så har vi en halv eller 0,5 om ni vill. Och därmed c är lika med 5. Så drar vi båda led med 0,5. Så får vi c är lika med 4,5. Och som vi subtraherar 0,5 där. 0,5 där. Så att den här blir 0. Nu har vi vår primitiv funktion. F av x är lika med. X upphöjt till 2 är därmed 0,5 om ni vill. E upphöjt till 2x. Och därmed 4,5. Den här som heter primitiva funktioner med villkor när vi har krav att vi måste ha x och 5 så att vi får den här c, värde på c. Så vi tittar ett annat exempel. Hastigheten v meter per sekund för en inbromsad rymdsond ges av formeln som ni ser där, v är lika med 1200 subtraherar med 25 t subtraherar med 0,23 upphöjt till 2. Där t är tiden i sekunder räknat från inbromsningens början. Hur lång sträcka färdas rymdsonden under de 10 första sekunderna av inbromsningen? Okej? 10 första. Så det betyder vi har vi letar efter S. Det är den som vi sträckan ju, vi letar efter. Och när vi tar tiden. Tiden är 10 sekunder. Kom ni ihåg att hastigheten pratar vi hela tiden när vi har f' av s, f' av x. Då pratar vi hela tiden om lutningen eller hastigheten. Så det här är vi. Motsvarar f' av x. När vi pratar om s, alltså sträckan, så den här är s'. Så nu ska vi titta på s. Då har vi primitiv funktion på s', eller v, är 1200 t. Subtraherar med 25 t upphöjt till 2, dividerar med 2. Subtraherar med 0,2 t upphöjt till 3, dividerar med 3. Plus c då. Och då har vi den primitiva funktionen. Men problemet här är att vi har c. Och vi skulle leta efter s när tl är 10 sekunder. Och vi ser några villkor här. Hur lång sträcka fördes sonden under de första sekunderna av inbromsningen. Det här tror jag också. Där t är tiden i sekunder räknat från inbromsningens början. Så vi har inbromsningens början. Så vi har sträckan är lika med 0 där. Och tiden är 0. Nu är vi redo att räkna c. Så när det är 0. Och då har vi 0 där, 0 där, 0 där. Där också c är 0. Så primitiv funktion s är lika med 1200 t, så tar vi 25 t, och
upphöjt till 2 dividerat med 2. Så det är 0,2 t upphöjt till 3 dividerat med 3. När vi är redo att räkna sträckan. Sträckan är när tiden är 10 sekunder så har vi 1200 t. Multiplicerar med 10 så det är 25. Multiplicerar med 100 dividerat med 2 eller 12,5 om ni vill det. Så 0,2. Multiplicerar med 1000 dividerat med 3. Om jag kan visa min skärm där nu som jag har lagt redan. Så här är min skärm. Så 12,5 har jag gjort. Det är 10683. Så har vi sträckan är 10683 meter. Eller ja, i kilometer så har vi 10,7 kilometer. Ja, så som jag brukar göra så går jag igenom alla uppgifterna i boken. Så häng med där då om ni har fastnat på en av de uppgifterna som ni kommer att lösa. Ha det bra.